Jag skulle säga att det absolut viktigaste är också utifrån det vi ser i viss forskning som adresserar just det här med berättelser i skolan om olika grupper. Att de kommer ur hur lärarna själva beter sig och talar om olika grupper. Och det kan ju vara, jag menar, 1A är ju att inte skilja på de barnen. Inte prata om finska barn och ukrainska barn till exempel. Eller finlandssvenska barn och ukrainska barn. Eller vad man nu använder. Alltså att helt enkelt skippa det där. Alltså det här är våra elever. Vi behöver inte ens prata om dem på olika sätt. Inte ens kollegor emellan. För jag kan fascineras av att det fortfarande idag i Sverige när vi har haft migration i ett halvsekel så finns det, alltså det är vanligt att lärare pratar om att så här, vi har bara 20% svenska barn. Hur definierar du det? För mig är ju 100% svenska barn i den där skolan. Så för att inte göra det krångligare än så tror jag att det är där du måste börja och utefter den logiken forma allt beteende och allt tal om eleverna. Du pratade också om det här att när vi startade våra folkskolor så var ju tanken den att vi ska alla ha rätt till utbildning och vi alla liksom tillsammans. Och då var det också en sån här att det steg liksom att de som hade kanske haft privat undervisning för sina barn eller hade haft barn i privatskolor och nu skulle de plötsligt in i folkskolan, att man ville inte liksom där heller blanda. Så är det någonting liksom, jag menar om det är någonting i vår grund egenskap som människa att på något sätt alltid placera oss i vi och dem. Så vad kan man göra åt det? För jag tänker ju att där blir ju också skolan och dagvården en väldigt viktig i en viktig roll eftersom det går vi alla igenom i något skede. Jag menar, vi som är lite äldre redan så vi kan ju inte kanske så hemskt mycket ändra på vårt sätt att våra grundvärderingar sitter ju ganska stadigt på något sätt. Jag tror nog att grundvärderingar som egentligen har skapat slitage inom oss kan vi ändra om vi kommer på att säga just det var det här som gjorde mig sorgsen eller det var det här som slet inombords. Tror jag att vi alla kan relatera till sådana saker som vi faktiskt kan ändra på vårt beteende när vi blir, även när vi är äldre så att säga. Så det vill jag bara säga att jag tror att det går. Sen så tänker jag på där du började frågan att all sociologisk teori som utvecklas så länge sociologin har funnits har ju handlat om väldigt mycket i grunden att vi hela tiden vill behålla makten vi har. Inte bara en slags makt över andra utan makt och kontrollen över de resurser vi har och det mående vi har och den trygghet vi har och så vidare. Och då är det klart att om jag hade mitt barn på en privat skola på 50-talet eller kanske 60-talet då när grundskolereformen eller den finska motsvarigheten sker där så kommer jag tänka så här, men det här funkar ju för mitt barn. Jag vill inte byta och så det kan vi förstå och samtidigt så behöver vi ju också lyfta blicken och se att bortom den här individuella situationen så hotas ju min makt av att jag låser in mig också. Alla samhällen där du skapar gated communities eller på olika sätt håller grupper borta för att få trygghet blir ju otrygga samhällen. Och det finns en slags inneboende negativ cirkel i skyddandet som bygger på att du är rädd och konserverar din rädsla lika mycket som du konserverar dina resurser. Så någonstans är väl det där en pedagogisk uppgift för oss som samhälle att förstå att jag kommer att vara mer rädd och mina barn kommer att vara mer otrygga om jag inte tillåter beblandning, om jag inte öppnar för beblandning. En beblandning som är, som jag nämnde i föreläsningen, oundviklig. Vi har alltid rört oss. Vi har alltid haft migration. Det kommer komma människor hit. Och desto mer vi forcerar bort det, desto mindre välkommen känner jag mig, desto mer kommer det slita på samhället. Sen tänker jag, vi här i Finland tittar ju ofta på Sverige där ni har haft liksom den här migrationen ändå betydligt större och kanske längre än vad vi har haft här i den omfång som ni haft. Så kan du säga någonting där Sverige har gjort rätt?
Ja, alltså Sverige har gjort mycket rätt. Jag tänkte faktiskt att det kanske blev en lite för negativ touch på föreläsningen. Och det är utifrån att det vi har gjort fel det är att vi har kanske överdrivit vissa saker som vi ska ha gjort rätt. Som till exempel att Sverige faktiskt inte alltid har varit ett öppet samhälle. Sverige har alltid haft en komplicerad relation till olikhet, om jag ska säga det diplomatiskt. Människor har inte fått vara olika i välfärdssamhället. Jag tror inte i Finland heller egentligen. Det har alltid varit problematiskt. Liksom. Idealet har alltid varit en homogen befolkning som beter sig på samma sätt, gör samma saker, går till jobbet, klagar inte och så vidare och så vidare. Det som Sverige har gjort väldigt bra är ju att det har periodvis varit öppet, och när det har öppnat så har det ju varit en förhållandevis öppen arbetsmarknad, ett öppet mottagande. På pappret så har ju alla strukturer suttit i Sverige väldigt länge. Alltså antidiskrimineringslagar, modersmålsundervisning har funnits länge. Och även på andra grupper som har liksom varit dåligt behandlade har, ska vi säga, strukturellt vad gäller styrdokument, lagar och så vidare, har ju Sverige egentligen det mesta på plats. Det som är ju att vi har ju fått för oss att bara för att vi legaliserar samkönade äktenskap så är ingen homofob längre i Sverige. Eller bara för att det finns diskrimineringslagar så slutar folk vara rasister. Och nej, så är det ju inte. Och det är den villfarelsen som är problemet som jag på något sätt adresserar. Att vi har ett jobb kvar att göra som befolkning. Och det är viktigt att säga också att när vi pratar om immigration bra eller dåligt eller så, ibland nämner jag det på mina föreläsningar, idag gjorde jag inte det, att det är ganska neutralt. Alltså det som händer, precis som exemplet jag tog, om det kommer en person på flykt till en grupp på 100 så kommer det ju initialt innebära att du behöver ordna lite, så att säga, för personen, för samhället. Samhället växer och förändras. Samtidigt så blir det över tid ganska likt. Alltså det är varken en fördel ekonomiskt eller en nackdel ekonomiskt, till exempel, att ta emot migration. Finska samhället har utvecklats ganska likt det svenska, till exempel. Även om vi idag har 20% som är födda i ett annat land och ni har 8. Alltså det är ingen jätteskillnad på våra samhällen. Er tillväxt är inte så mycket större. Alltså det finns inga parametrar där vi inte är väldigt lika. Samma sak om vi tittar på Japan. De har 2% som har invandrat till Japan. Det funkar bra. Det är ett fungerande samhälle. Så det är ju inte heller så att du måste ha migration för att samhället ska fungera. Och det där är viktigt att komma ihåg, att migration vad gäller resurser är egentligen neutralt. Alltså, kulturer utvecklas hela tiden med eller utan migration. Värderingar utvecklas och så vidare och så vidare. Men det går inte. Det finns egentligen ingen forskning som med någon slags konsensus kan säga att det är bra, det är bara bra eller det är bara dåligt. Utan egentligen tittar vi på siffror och forskning så är det så här, ja, det är ganska mycket detsamma. Mm. Och det kan jag sörja lite att vi inte ser i Sverige. Mm. Att shit, vi har 20% som har invandrat, likt USA som också ligger där någonstans, 17-18 tror jag. Funkar också bra. Alltså alla har ju sina konflikter och politiska system som de väljer. Men det är ju inte bundet till invandringen att USA krisar med Donald Trump till exempel. Eller, alltså det är liksom bortom det, så att säga. Mm. Och kanske en sista fråga som jag tänker så där, att nu när ni har haft val i Sverige och det har varit val i Italien, och vi säger att högerpartier och populistiska partier liksom vinner terräng igen en gång i våra kanske ändå demokratiska samhällen och välfärdssamhälle här i Norden. Mm. Så för att vi som jobbar med de här inkluderingsfrågor, integrations- och invandringsfrågor, vad ska vi göra för att inte förlora hoppet att när vi jobbar med de här frågorna? Vad har du för råd till oss? Eller tips? Ja, jag tänker så här. Och igen, det finns också forskning som visar att en generation till exempel stödjer vissa åsikter stannar ofta med den generationen. Det måste inte fortsätta med kommande generationer. Jag var lite överraskad att alltså till exempel de som är mellan 22 och 30,
Där röstar ju till exempel i det svenska sammanhanget färre på Sverigedemokraterna. Men bland förstagångsväljarna, där röstade fler. Det var 22% där och det var 20 i valet. Och det där är intressant och lite oväntat. För min teori har varit att Sverigedemokraterna till exempel har ett stort stöd i den gruppen. Men jag ser också en större medvetenhet, en större globalt tänkande bland de yngre. Och jag tror fortfarande att det kommer att skifta med generationerna som kommer. Tittar man på skolval till exempel och sådana saker, så har alltid partier som talar om solidaritet, talar om sådana saker, mera stöd än xenofobiska partier till exempel. Så det är egentligen hoppet. Och det andra som jag tycker är hoppingivande, det är att det här inte är något nytt. Alltså de som röstar högerpopulistiskt idag eller högerextremt är ju personer som antagligen alltid har haft de åsikterna men inte haft ett parti att rösta på. Så även om vi politiskt får ett inflytande som till exempel kan tvinga mig att välja medborgarskap för att det går inte att vara både och typ, eller ännu värre saker, utvisar vissa godtyckligt eller dömer folk godtyckligt och så vidare, så är ju det här som folk kan oroa sig för, över att så här många är rasister. Jag tror helt enkelt att om vi ändrar rasister till personer som har varit okej med att vi har ett rasistiskt samhälle och själva haft rasistiska ryckningar eller liksom minst så, de är i alla fall så pass okej med det att de kan rösta på ett parti som förespråkar rasistiska uppdelningar till exempel. Jag tror att de alltid har funnits. Alltså om vi tittar också på vad folk har uttryckt i enkäter och liknande genom årtionden, så ligger det där någonstans. En femtedel är väldigt emot att människor kommer till Sverige eller Finland, Norden överhuvudtaget. Och det har funkat förut, så det är inte så att det inte funkar om de människorna finns här.